sist. Jag ska repetera kort, slik at vi får det också detaljerna där med, slik at vi är säkra på att vi har alla ting med. Och så vill vi idag täcka portefölje och också detta med värdepapper prising. Och då snackar jag om två modeller. I huvudsak den kapitalvärdemodellen som du kan helt säkert känna från för. Och också den här arbitrageprisingsteorimodellen. Och det är inte så väldigt mycket teori vi ska gå in i på detta, men vi ska faktiskt lägga grundlaget för att du ska kunna klara att testa det. Lika att vi kör faktiska testa och kolla så vi ska genomföra det trend för trend. Men okej, för vi då fortsätta med spörsmål. Så att vi är säkra på att vi är på riktig nivå, riktig plats. Allt är okej. Bara se ifrån visst det är något jag hoppar över nu. Det är något som jag måste pröva följa med så gott jag kan här. Vi hade med oss i alla fall den där. Där vi definierade kort. Avkastningarna. Bara märk dock att vi skiljer mellan stor P och liten P. Och då är den lilla P en låg. Och den stora. Och då ser du också samtidigt det att när du tar loggen här. Differensen här. Två loggar. Så är det samma som att egentligen dela på det. Så det står ln till stora P. T. Minus ln till t, p, stora p, t minus 1. Men det är akkurat det som står där, det är akkurat det du delar på det, slik att du får en avkastning. Så detta här är first difference, alltså den avkastningen. Och då måste du också inse att det är ln och det är kontinuerlig tid. Därmed så har vi fått med oss de egenskaperna som vi ska på det. Kan nog diskutera lite om vad som är fördel och ulempa. Men det står väl ganska klart här. Vad det som står här. Du kan rätt och slett lägga det samman. Och så får du avkastning för den perioden vi ser på. Och så är det identisk och oavhängiga. Och då kan vi rätt och slett också se på hur vi kan företa den här variansen. Men det är också det en gång med en i förhåll till den som ligger här periodmässigt. Så det är en del fördelar som följer med det. Och det samma här med kovariansen. Det är bara att se på en periodisk kovarians och så gång med en. Alltså hur lång perioden är. Och det är rimligt grejt att genomföra. Så det är väl egentligen variablen vi tränger att ta med, avkastning, varians och kovarians. Så det vet vi då täcker vi egentligen det mesta parten av den kapitalvärdemodellens innevärdier som vi tränger att ta med oss. Så tar vi med oss modellen. Den vanliga uppsättet som vi har här. Där vi har en liten drift. Och så har vi en, som du ser här så står det säkert en faktor här. Den står en föran, inte sant? Och när det står en där, så är det enhetsrot. Och därmed så har du random walk. Ja, det betyder att den är inte stationär. Men det har du säkert sett lite grann på. Vi har haft nog av. Och då är det väl egentligen bara att gå igenom och definiera vad det består av. Drift. Vad den här också kan bli PT är då PT minus 1 gånger med exponentialfunktion och så drift plus den lilla ändringen som sker i T. Det är lite grejt att du vet det, för att hvis du har en pris på en period idag så vet du vad du får imorgon. Jo, du bara tar avkastningen som du kan ha. Som du har också sagt något om framöver i tid. Så kan du faktiskt predikera den där nästa perioden. Så istället för att sitta och se på priser. Så kan du ligga och se på prisändringar. Och så istället för då att ha prisen varje period. Så har du den ändringen där liggen uppe. Så brukar du exponentialfunktion på. Och det är, varför kan jag bruka den ena? Jo, det är för att jag brukar
Ellen får den här log returns. Du kommer inte bruka evis, du kommer inte bruka log returns. Vad blir fel? Hvis du också gånger med 100, hvis du gör det, och det har jag i stort sett sagt att du kan göra, så måste du i alla fall passa på att du delar på 100 för att du tar den upp i ena. Där. Del på 100 först. Och så tar jag. Så. För ellers får du ett våldsamt tal. Har vi med oss då, det är väl inte speciellt något annat här. Låg normalt föräldt. Då kan du också inse det att prisen vill alltid gå slik. Och då är det en pris som står här. Och då vill han aldrig gå under noll. Så vill han gå kraftigt upp här. Så kommer han ut med en sån lång hal ut här. Det är en låg normal. Medan normalfördelningen, den vill jag se mer sån ut, ikke sant? På bägge sidor. Så när du har lognormala priser så vill du få normala avkastningar. Ja, vi den definierat också med en förväntning 0 och varians. Så märker vi oss då att prisen inte är stationär, men det är RT. Den är stationär. Så istället för att han går då, det har du säkert nog sett på avkastningen flera gånger. Så istället för att han går vilt omkring, så vill den här stort sett gå runt en noll, så ligger han och går runt noll. Det är då forskjellen. Och då ser du inte hvorfor den inte är stationär. Ja, för husk på vad du har på axeln här. Så den kan börja variera kraftigt på värdier. Från 1 upp till 50, ikke sant? Så ligger den här och går långt 0. Och då har du en samma sannolikhetsfördelning. Ja. Den är ganska skillig. Och när den flyttar på sig så är han per def inte stationär. Och det är därför vi må jobba med hans, liksom vi gör här. Så därför så må du aldrig jobba med priser. Själv om du inte finner det stationär alltså. För exempel är spotten på elektricitet är ofta funnet stationär. Men det är ett tvilstum till att du ska få lov att jobba med den. Du bör egentligen jobba med ändringar på den också. Så har vi med oss då bara till slut den där vi definierar alla dessa värdena. Och då har vi antagit då att det är betingade variansen är konstant, men vi vet att det inte är tillfället. Vi vet att det har en tendens till att du har säkert hört om klustersykehus i det sista. Det var det jag brukade i höringen på Stortinget i förhåll till placeringen på psykiatrisk, så skulle jag ha ett klustersykehus i Møre og Romsdal. Men klustring för oss, det är nog helt annat, sant? Klustring är bara det att han, det är den här som har en tendens till att tätta sig i tiden, slår våldsamt hårt i en period och så blir han rolig i en period och så. Han har en tendens till att klustra sig, alltså trätta sig lite ihop. Och när den klustrar så har vi den här betingade heteroskedasticiteten, att han, variansen ändrar sig. Han är alltså inte homoskedastisk. Det är väl egentligen det enaste vi tränger att ta med oss. Så här hade vi några sådana exempel på, ser du priserna? Det kan gå från minus, eller här i detta tillfället så går han väl. Ska vi se att den pris, lägger du märke till att han är en random walk, att han accepterar att han går i minus. Det ska ju inte vara möjligt, men han gör det. Så det kan du märka, okej. Okay. Den ska inte vara möjligt. Men det klarar inte att stoppa här. Du klarar inte att sätta en sån betingelse. Så detta är priser. Så har vi också här
PT. Using PT, PT minus 1 och så exponentialen. Då kör han upp. Här ser du att han är alltid positiv. Jag har gjort den 1000 gånger. Men där är avkastningen. För en lognormal prisprocess, PT. Här ser han väldigt tätt. Här är 1000 gånger och han svingar nog våldsamt. Så kan han gå han mellan, själv om axeln är rimlig korta, så är det så våldsamt med han svingar. Så du får den svingningen för att du har axeln här relativt liten. Är det börjar blåsa kraftigt ut här? Ja. Fargen går ner. Ja. Susar sånt. Så ja. Jag tror vi har med oss en till här. Ja. Och detta här är då NOK euro. Från 1990 första månaden till 2014-12. Och här ser du hur den har sett ut. Och du ser ju också kan att problemställningar uppstår här med våldsamma svingningar. Det är runt 2008-2009. Och det var det i den finansiella krisen. Nu vill jag säkert ha sett det sista tidsperioden också nu. Själv om vi inte har med oss här nu så vill jag anta det att i alla fall visst du tar dollarn här. Istället för att putta euron här och putta dollarn här. Så vill du se här ute att de svingar lite mer. Och då har också, man har märkt också att kursen har gått från 6 till 7,50. Men det är själva valuta. Det är en, kan vara en aktie eller vad som helst nog kan. Spörsmål till dessa uppsättare. Märkte också då differensen mellan pris och avkastning. Och det är inte någon forskjell mellan om det är en aktie eller om det är en valuta eller om det är ström eller om det är olja eller vad som helst. Alltså. Det, vi är bakåt samma måte. Ingen forskjell. Avkastningen är helt identisk beräknat. Brukte LN på det. Och den, när det gäller olja så har jag också, visst jag går in och ser på, det kommer en ny utgåva nu av OPEC Energy Review. Och där ser du en sån plott sån där från vissa sidor. Ha? Ja, det är jag som har publicerat den nu. Men då brukar jag olja som exempel. Men då ser du akkurat en sån plott som det där. Och då har vi sett på OPEC från 2008 till olja Brent Oil från 2008 till 2015. Men det är inte något speciellt. Det är akkurat sånt som det där. Jag tror vi har, detta här var NOK euro. Och vad detta är för något, det huskar jag. Sorry. Så men det vill allt nu ser de trend slik ut alltså. Och oljan är ändå var i då vill du kanske få lite större hopp ut här på bägge sidor faktiskt. Han går lite han beväger sig lite mer än valutan. Valutan är rimligt snill alltså. Hvis du vill lust att jobba med. Valuta är så snill att det är inte lång det är inte det är nästan normalfördelat allt som man är. I alla fall visst du brukar det mest handlade valutan sånt som euro, US dollar och så vidare. Okej, okay, vi går ett stycke vidare. Och då har vi också sagt vi kan låta den gå utöver vanligtvis bara så att tillåta att också variansen ändrar sig lite över tid så lägger vi på en sån process i tillägg bak själva för att beskriva den där. Då har vi den där som står där i förhåll till den där. Och så sätter vi några betingelser på den. Och det kan vi då göra i de allra flesta slika modeller, slik att vi kräver att den ska vara större än 0. Den där ska också vara större än 0. Och den där summan av dessa två var mindre än en. Det är ofta betingelser som är satt. Men vanligt så plejer vi att bara köra igenom först. För vi sätter betingelserna.
förstå om man klarar estimera utan att vi sätter betingelser på det. Men det verkar som av och till så vill vara väldigt vanskligt att estimera sådana modeller, för den blir större än en. Och hvis det sker så smäller det. Och det, men det är all, det är vanligt att finna det alltså. Du finner det både på valuta, du finner det på ström och du finner det på olja. Ja, aktier, indexer, massor av. Indexen är kanske det som är snillast då. Märker du det? Indexen är väldigt snill att jobba med. För när man puttar många värdepapper så husk på att det svingar väldigt mycket. Enkelt papper. Men när du puttar det samman så har det en tendens att beväga sig mot varandra. Så att summan av det blir snill. Så bär märker du också att vad förväntningen är knyttet till den där. Och det är den generella random walk-processen som säger att den är lik driften. Det är när du ska testa det och checka när du predikerar. Har du funnit en bättre prediktion eller random walk? Då är det den där du ser detta. Och variansen kan du ta då direkt ut här. Vi tar den. Så hämtas därifrån. Och så en minus den plus den. Alltså en minus kan du gott sätta parentes. Så man bara lägger det två samman. Men inte jag brukar parentesa. Så måste det stå minus där också. Så märker jag igen då att jag brukar då den är unconditionally. Så han lik. Ubetingad också. Och då måste du köra en sån gageprocess så är det inte så linjär. För du brukar den där. Så då svingar det mer. Eller det svingar inte mer. Det är inte rätta sträcka. Därför så är det faktiskt bort icke-linjäritet här. Men det tränger inte vi att bry oss väldigt hårt om. Det kommer bara som en automatisk del av det. Så... Så hvis vi ser på RT likväl, så är han normalfördelt. Och då, det är en kämpafördel hvis vi ska testa ting. Också. För det släpper jag bruka sådana vanskliga fördelningar för att testa på om den är utanför en viss gräns eller vad som helst andra ting som det. Så bara när det är sagt om dessa modellerna så... Detta är ju väldigt enkelt att estimera. Så hvis du har en tidsserie på för exempel valuta, ström, vad som helst. Så är detta gjort på ett minut. Så kör du det. Det som är poängen är väl det att du kan tolka det som kommer ut av det. Så det är väl kanske den som är mest vansklig. Slik att du är bevisst på vad som står här i de här forskjelliga posterna. Samtidigt som du har en... Vurdering av hur det ser ut denna min, alltså den avkastningsprocessen. Så vanligtvis när vi kör gagemodellen så är det volatiliteten vi är ute för att studera och inte den där. Och då säger vi bara det att vi klarar inte predikera den där. Ge oss. Vi klarar inte det. Det tror vi kan bara säga med en gång. Det är många som har prövat på det för oss. Men det är betydligt enklare att göra med den där. För den är predikerbar. Den kan vi predikera. Nu ser vi i och med att dessa två bjönder här blir väldigt nära en. Ser du hur stor hvis den där också blir liten i tillägg så får den här en väldigt hög värde. 0,96, ikke sant? Och då vill historiken i variansen ha väldigt mycket, skulle se. In i nästa period. Okej. Før vi då går vidare nu så bara ta med oss ska vi lärt oss också om hur vi kunde värdesätta ett sällskap. Och husk på hur vi gjorde det med CAPM, vi ska ta det strax efterpå, men husk på något som heter dividendmodellen. Och dividendmodellen den är då täcket väldigt gott innanför investering och finansiering. Och den kommer här där vi rätt och slett ser på kontantströmmarna i olika tidsperioderna.
neddiskonteras. Och då är K:n rätt och slett den relevanta kapitalkostnaden. Och så har du kontantströmmarna, där olika perioderna som måste komma ut från tidpunkt 1 till tidpunkt N. Här har du med investeringsutgiften, som du säkert ser, så kan den följas till med att sätta minus där, U0. Eller CF0, hvis du vill. Cashflow, CF. Och då har vi liksom definierat det här. Vad den betyder är, och N, vad det är för något. Och då är det present value model. Och då definierar vi den också upp mot den där tillfällig gangemodellen som vi har. Och det är då Samuelsen sin ära. Så gammal som 73. Det kan rätt och slett slå samman. Men det må vara någon förutsättning som följer upp under det. Men i tillfället med aktier så är det rätt och slett att se över hela investeringshorisonten. Se på dividenden och prisen på aktien. Och då är det at the end of. I slutet av tidsperioden. Så värdien på tidspunkt, vilket som helst tidspunkt T, det är summan av alla dividenderna plus slutprisen. Så hvis dere ser, skjønner akkurat den elementen, du bør ikke betale ut allt alltså. Du kan utbetale halvparten av det du tjener. Men då må halvparten ligga igen i prisen. Så hvis dette er mot slutten av tidsperioden, og du får med prisen på tidspunkt N, så må dette være den fordelen som denne eiendelen har gitt oss. Totalt sett. Men da må dere også merke dere at både dividenden og P er da ukjente. Og det er rett og slett tilfeldige variabler som klart forteller oss at vi har noen problemer her. Men du kan märka dig. Not. Inte not. Vi trenger ikke gjennomføre det. Hvis vi gjennomfører det, hvis vi setter noen sånne forenklede forutsetninger. Det ser vi på nå. Så dermed så har vi kommet, vi bryter gjennom en liten barriere der. Og det er litt viktig at dere ser. Här snackar vi om terminpriser. Och visst vi har terminmarkerar, för exempel på olja, som sträcker sig ett visst antal år framåt. Jag kan se idag, så kan jag gå på ICE och så se prisen på olja i 2020. Jag kan låsa den nu. Det är terminmarket kontra ett spotmarket. Och det är det vi ska diskutera också senare, kan du märka det också, differensen när vi snackar om risiko. För när jag kan börja låsa, ja, så kan jag driva aktiv form för risikostyrning. Och då är det bara spörsmål vad jag vill. Du kan självklart spekulera på det. Men för mitt välkomna så är det kun ute till en ting. Det är sikring. Det är sikra. Jag är ute för att få det mest möjligt säkert. Är du nära konkurs så ska inte du börja spekulera. Då vill du få väck mest möjligt usikkerhet och så köra så med den förtjänsten du kan få ut. Så här har vi det. Den framtida dividenden. Så kan du rätt och slett se på den över tid och hela tidsperioden. En med växt och en evigvarande perpetuities. Blir det väldigt enkelt att se på dividenden i nästa periode. Se på växten som kom ut av detta. Och så kan du se på den K:n som vi har per idag minus den G. Så detta är en framtidig värde. Men då tar vi det oändligt tid. Och därmed så snackar vi om terminmarknader som sådan. Vi brukar faktiskt en sån förenklingsmetod som gör det betydligt enklare för oss bara se en period fram. Så det är på T. Där står T, så det växt en period fram, och så K. Och då har du faktiskt en värdesättning av sällskapet. Betydligt enklare än det vi hade när vi måste se fram för exempel 20 år. Här ser vi fram en. Men vad är det vi trenger vite om?
Då har det växt. Och jag bara hänvisar då för dig som är speciellt intresserad i boken till Campbell, Lowe and McKinley, The Econometrics of Financial Markets. Jag brukade den själv en gång i min tid. Den är inte den färskaste boken, men det är den bästa. Och den går in i både på the predictability of asset returns, market microstructure, event studies, capital asset pricing models, multifactor, det är APT. Och bort i också sådana novadia och också sån derivatprising. Men det är inte så viktigt. Det får vi komma tillbaka till. Så, så intrinsic value. It's fundamental value. Så det är lite viktigt att dere ser, för det här är det vi lär oss innanför finans. Att vi ska veta mer än generellt folk andra ser. Och det enaste vi trenger faktum, vi trenger veta. Visst vi känner det vid den faktum idag, ja, så är det bara en ting jag trenger veta. Det är eventuellt framtidig växt. Och då kan du ställa dere spørsmål. Hvorfor tror du inte så många snackar om växt? Det står där. Det är nästa variabeln vi har. Men det är förutsatt att Samuelsen har rätt då. 73. Okej, det var där vi slutat. Då är vi inne i kappan. Så vi trenger inte ha något mer kunskap än det här. Men nu är det nog det kanske. Husk på igen förutsättning vi har, men det är inte något problem att gå runt det. Enast du kan ställa spörsmålstegn runt det om investerarna är rationella, och då är det den här som kommer in. Sånt. Om det är riskabelt alltså. Men det förutsätter jag här alltså. Och det är väldigt, den förutsättningen är extremt viktig. Det andra kan vi delvis gå runt också, men den tror jag är kanske allra viktigast här. Och här är då två tillnärmningar som vi kan ha. Det är enten vid utgångspunktet tar de forskjellige portföljvariansene maximera förväntad avkastning. Detta tror jag de allra flesta förstår. Och det tror jag också till och med bedriftsledare förstår. Det värmer den där. Jag tror risiko är missförstått alltså. Jag tror det sliter med det begreppet som det rätt och slett ser på portföljvariansen. Det blir det som är med målsättningen. Så det enaste jag bara passar på här när det gäller kappen. Och det må du inte alltid märka dere. Det är att det alltid består av två. En R här, som är avkastningen. Vi har brukt lilla R vid nog. Så vi brukar den. Och så har vi brukt sigman som variansen. Och då igen, tänk på investorerna. Och vad är det där jag ska jobba med? Jo, det är grejt att komma upp här. Det förstår det. Men det är värre att förstå den där. Att det ska in här. Men då är det den här nyttetankegången som säger det att det är risikoavassa. Och önskar att skiva sig mest möjligt upp i den riktningen där. För det är riskaversion som jag. Det är en som har risikopreferens. Han vill gå andra vägen. Så han likar att spela på casino i Las Vegas, inte sant? Eller Monte Carlo för den sätt. Men visst du är risikoneutral, så glömmer du den här helt. Då bara går du den med. Har du bara en och sida att jobba med. Bara märkt och igen också här, längst här nere, alltså avkastningen. Ex ante, alltså på förhand. Där du kan ta, bestämma dig för på förhand för du ser vad som verkligen sker. Märkt och är det motsatta. Då
ex post. Du kan se på vad du skulle ha gjort när du visste vad som skedde. Ex post. Stort sett när du genomför sådana empiriska analyser så blir det ex post du genomför. En investor däremot, han har inte den möjligheten. Han måste sitta och värdera ett ex ante. Han ska ta verkliga positioner. Men hvis dere ska värdera ting så blir det mer ex post. Och då är vi inne i moderna portföljeteori. Nu säger vi bara följande. Har vi önskat två huvudskritt här. Först beregna den förväntade avkastningen och variansen och kovariansen. Vi då brukar detta. Ta fin ut er risikoportföljerna. Och från dessa portföljerna och brukar den risikofria räntan, finn då den optimala risikoportföljen. Optimal risky portfolio. Och då har du bort i den här tanken om att igen så har du den och så får du den svinga där. Och så ska du ha en riskfri ränta, RFA. Och så prövar du att skiva den så långt upp som möjligt så att du får ett sånt touchpunkt där. Och där så står det. Det är capital market line. Slope. Den ska vara så stor som möjligt. Och hur stor ska den vara? Jo, för att få en sån RP där. Hänsyn till sigma P. Och i den där så är det RP där. Och sigma P där. Liksom. När du har fått det fram. Så har du då. Är den risikojusterade förväntade avkastningen som du får. Per enhet risiko du tar på dig. Så vill du ta på dig risiko här så kan du fortsätta utöver här ute så mycket du vill som investor. Helt så långt du vill. Och då kan du bara finna dig bara på den linjen utöver här så långt du vill. Men du måste finna ut hur du vill vara. Jag har inte tagit hänsyn till dina indifferenskurvor. Jag vill bara ha den kurvan här för jag vill ha bedriften in i det punkten. Och då kommer vi till steg nummer två. Det är då man har nyttekurvorna. För då får jag också placerat den på vilken sista tangeringspunkt på en eller annan längs den linjen, den bruna linjen. Det kallar vi den optimala. Optimal. FP. Financial portfolio, den andra risikoportfolio. OFP var bara passa på kan FN stod för. Klart jag husker det en gång. Yes, final. Så det var egentligen har egentligen ingenting av betydning, men den sista, liksom, sista trinn. Vad har jag satt upp den? Står det där? Wow! Flott. Väldigt bra. Kämpeflott. Nu har jag fått med mig det också. Klart att jag huskar det. Sist gången skrev jag det. Tog en liten sån exempel nu på två papir. Kollas vi är det här. Då kan jag visa det egentligen på en sån uppsätt. Med 15, 10. Lägg och märke till att den variansen då må vara större på den än på den för att den har mindre avkastning. Denna, som också ser mindre. Men husk på att det enaste jag ser på är sammanligna, inte störelsen. Och så har jag med mig då att den där 1-2, det är kovariansen. Och det är bara att ta differensen med ena till den andra och flera tidsperioder så har jag satt den till 100. Men det är inte speciellt vanskligt att finna. Men så vet vi då också samtidigt att portföljen sin avkastning är då ett vidsnitt. Vekten på ena, vekten på den andra. Så. Så det är en rätt linje.
Och ingenting som sker runt där. Ja, det är effekten på ena med 15%, effekten på den andra 10%. Bara hänt det rätt ut därifrån. Men så kommer det intressanta. Det är variansen. Effekten på den första, effekten på den. På den andra, lägg märke till, square allesammans. Alltså, jag upphöjde i andra. Så kommer det intressanta uttrycket här. Det är den ettet på en plus två tajna. Varför står det två tal där? Jo, för att du har en matris. Då vill du ha en där uppe och en där nere. I tillägg till variansen. Därför två talet. Det är alltid två kovarianser. Men jag med har den ena här. Ta väck det två talet då. Så har jag en av det. Om någon gång med två då, så har jag för bägge två. Sätt rätt in. Och får jag fram den här sigma i andra p, kan den bli. Bara sätt in, jag har följt, bara följt det sånt fortlöpande. Men märk dock likväl att hur jag har gjort det med korrelation kontra kovarians. Märk dock att den differens sigma 1 gånger sigma 2 gånger korrelation, om det är ju kovariansen. Så när jag sätter kovariansen där och delar på sigma sigma, ja, då har jag den. Ja, då kan jag bara gånga med kvadratroten av den och kvadratroten av den. Där står där och där. Där och där, ursäkta. Sant? Så egentligen kan du bara stryka det. Dang. Då ska han stå 100 igen alene. Ja, då står det kovarians där. Yes. Generellt så vill den se slik ut. Alltså du har ett vägsnitt. Liksom det är på portföljen utifrån en papper du har. Och så får du en lite mer komplicerad formel. För vekterna. Men det är ingenting annat än att när i och j är forskjellige, så är det kovarianser. När i och j är lik, så är det varianser. Hej så. Men det tar helsingens lång tid att beräkna. Det är rimligt enkelt att genomföra. För då ser du att när i är lik j, så är det varians. Så har jag bara sagt in då här på det exempel vi hade. Det är väl stort sett det vi kan bruka. Sätt in till en likvärd portfölj. Sätt en lik 0,5. Då får jag följderna på varians 15,4. Lägg då märke till att det är 237. Och det är faktiskt mindre än den minsta. Den var 250, exakt. Ser du poängen med indexa? Nå. Låt oss säga att du brukar en index i Norge med de 220 sällskapen du har. Vad sker med den? Den blir betydligt lägre. En enkelt aktie. Därför är index intressant att jobba med. Och visst du då tar kovariansen increase till 150, så vill variansen ändra sig till 16,20, ikke sant? Istället för 100 som vi hade här, så har jag ökat den till 150. Sätt den in där. Då får jag den. Och då bara säger jag om en sån common risk factor. Kan du diversifiera det väck? Och då tänker vi oss igenom en sån riskofaktor. Vad är den brukt? Jo, generellt sett i KAPM så är ju det markerna. Därför så brukar du markerna som riskofaktor. Men vi ska se på det på. Då har vi systematisk risiko. Alltså den markerna som är en systematisk risiko. Alla andra sådana sigma eller sådana epsilon är usystematiska. Och där vill jag ha en förväntning på noll alltså. Så det är bara försvinna. Så måste du huska på vad klockan är. Du satt och såg på klockan. Vad är hon? Nora? Nej, jag är 3 på 4. 3 på 4, förlåt. Okej, okay, då har vi den med oss. Då kan jag ta med mig också den där. Kör på det hjälparket som jag lagar. Det ligger på fronten. Jag lagar den axeln. Jag har tagit exakt det exempel som vi hade nu uppe. Så jag lagade plotter där.
i Excel. Kan jag ha gjort? Kan jag bara gjort? Jo, dubbelvena. Alltså det lilla vena har. Dessa här andelarna. Dessa andelarna här har blivit varierat. Istället för 0,5 så har jag låtit den gå från minus 1 till plus. Ja, minus 2 för exempel. Eller plus 2. Vad får jag då? Vända. Bara pass på att jag har sigma där. Och avkastningen här. Och då lägger jag märke till att allt det som ligger bak här. Jag är fullständigt dominerat av allt som får gå här uppe. För du får ta att det är en risk av oss. Och då är det efficient sätt. Det är en som går från minimumvariansportföljen här. Och upp så långt han bara måtte önska gå. Detta kallar vi det efficienta sättet av investeringsalternativet. Detta är inte det efficienta sättet. Men från det punkt innerst där och ut här. Här uppe. Och så har jag med mig då att hvis den jag tror jag sätter den lik 0,316 korrelation. Så jag sätter den lik, lägg märke till tallen som jag har, 40 där och 22 där. Lägg märke till att ändringen här har inte ändrat sig så väldigt mycket. Men kanske är det här. Det är lite viktigt att du kan se, för det är ju när korrelation försvinner. Går så lågt ner. Lägg dig märke till att den kommer längre in. Alltså risken att avta. Jag tror det skulle vara en till på minusen. Men den har jag fått fram på plottet mitt. Men gå in på hjälparker och se i Excel och så ser du det. Där ligger alla tre. Och då har jag lösningen till och med. Den står här. Själv om du inte ska sitta och huska på sådana ting som det där. Så är den lösningen här faktiskt utregnad en gång för alla. Och du kan slippa att huska på att regna det ut. Lösningen är gitt här på W1 och W2. För uansett om du har 2 på RI-papper så är lösningen gitt här. Så om du antar nu att det här är 6%. Den där är då W1 med 0,62 och den W2 blir då resterande igen. Vill vi få en lösning som ser slik ut. Vi får ett touchpunkt där. Och då har vi inne på en optimal risk portfolio. Och då kan jag ta en liten pause. Men det jag önskar mig nu är att bara sätta in en nyttefunktion. Med en sån alfa-variabel in i den. Och det är risikoaversion, hur starkare. Till starkare den är, till mindre risiko, dess mer vill han inte ha risiko i sin uppsätt. Så det lägger märke till att risikon här, det är avkastning, vill alltid vara fördelaktig. Men så träcker jag från en liten fast faktor, risikoaversion, och så hur stor variansen är. Variansen misslyckar en start. Därför minus. Och det vi får fram. Här är bara en tillpassning där. Och den vi vill ha fram. Då tror jag att vi stort sett är färdig. Med den. Men den kan vi ta kort och repetera. Och vi börjar nästa timme. Pause. På. Är det klockan? Ska vi se. Ja. 15 minuter. Jag har inte klocka på mig.